trevlig lördag kväll säger vi från Leksand och Tegera Arena. Han tar emot Örebro. Känner välkomna. Och nu kommer vändningar. Klus är fri. Här kan det bli något för Leksand. Justin Klus. Mitt i ett Örebro-byte väntar in medspelare här. Berglund. Och så möjlighet och 1-0 för Örebro. 1-0 för Örebro. Knappt 5 minuter spelade. Vi ser sätta någonting här. Ja, snyggt av Unger. Sörum som spelar mot bortre stolpen. Ja, företagsamt av juniora. Abos. Abos får tillbaka den av Leino. Abos tillbaka. Vilket lir! Ja, det går med skottet. Och Leksand undan i panik. Ja, bra spelat. Och icing utav Leksand. Keito. Lindholm. Och det sarrituren blir farlig. Viktigare de där för Örebro, Rissanen och Näckeve. Bromé. Ja, vart hamnar den? Den hamnar hos Armalis till slut. Fast lite trafik framför där i form av... Här finns möjligheter för Örebro. Här kommer avslut. Ja, Eklind. Studsar den fram igen för nya Örebro-lägen. Bra jobb utav honom. Zachrisson finns med. Här är Zachrisson som inte får någon träff riktigt. Pucken studsar upp också i skottögonblicket. Ungern Sörum är ju en liten ankor. Kolla här då. Kolla här, kolla här. Kolla där. Den ramlar in. Pucken för Leksand som gör 1-1. Han har ingen klubba just nu, Karlberg, men det hade han nog i den situationen, för det är han som är sist på pucken. Efter videobedömning på grund av sparkrörelse, beslutet på isen andra. Ja, det är inte mål, det är sparkrörelse där. Svår väg kommer han ut, vill ha med sig en utvisning, får inte rätt, vi går in i puck istället. Och titta här, ja, då är det mål istället naturligtvis. Örebro gör 2-0. Zachrisson finns centralt. Här är Zachrisson och här är Klus. Klubban går av, men pucken blir fri! Och Ashton är målskytt för Leksand med 31 sekunder kvar utav andra perioden. Då kommer Karlsson för Leksand. Är det tur från Arntzen? Att hamna pucken då. Och på Örebro-klubbor. Knuts, bra tekat. Skottet kommer inte igenom utan Örebro bra i skottlinjen. Nu kommer avslut. Arntzen. Tvingas till en räddning. Ja, det går slarv. Elvenäs. Drömläge. Gratisläge. Oj, oj, oj. Keito. Elvenäs. Letat en passning till Klos som tar i ramen. Jag kan ändå få kontroll, men de tappar Knutsten och den där skickas i mål! Den skickas i mål! Örebro kommer att besegra Leksand. 3-1 från hela, genom hela plan. I mål på andra sidan. Vinner här, bryter en... Det är ju ingen svit, det är två raka förluster har man. Nu vinner man igen, Örebro studsar tillbaka med seger här mot Leksand.